Our client used to be this big, but this thing broke. Presentera vad vi säljer. Kan inte du säga? Ska inte du säga vad vi säljer, Sara? Nej, jag måste säga din klient är med så. Jo, men säg först vad det är vi säljer. Vi säger hej, välkommen till vår show. Bla, bla, bla. Det står den är hårdgrej. Oj. Oh yeah, oj, shake the action. Oh yeah. Kan de presentera programmet? Välkommen till den här showen. Welcome to this new show called Fantastic Four Coming at You. We're gonna sell a product that you can't resist. Here is the hostess, Sarah and Tina, the black girls. Okay, chop chop, chop chop. Kom igen nu. Our client used to be this big. Men vi ska presentera. Jag ska säga det. Men jag ska säga. Okej. Welcome to the show.